Den här uppgiften, 1205, jag vill inte pricka den men vi ska titta på svaret på A och B. Som jag har sagt, höger om origo är det positiv vänster om origo är det negativ x ovanför origo är det positiv y Nedanför, origo är negativ i. Så ska vi titta på punkten a. Oh, den befinner sig positiv och positiv, alltså positiv och positiv. Så det ska vara ovanför x-axeln. Och b, det ska vara positiv och sen negativ. Det är nedanför x-axeln. Och c, negativ positiv det är också ovanför x-axeln. Alltså negativ och positiv. Och d det är negativ, ne negativ förlåt, och negativ det är eh, nedanför x-axeln. Så i a, det måste vara uh, ovanför x-axeln det måste vara alla positiva i. alltså a och C och i B till höger om y-axeln det betyder att höger om y-axeln alla positiva X och vi har en positiv, en, två positiva X, A och B